Hej och välkomna till Fire Mike. Nu är jag på väg till Tivoli i Halmstad och ska kolla vad det är. Jag vet inte om de har öppnat den, men vi får kolla läget. Det ser ut så här i alla fall. Ja, ni får se bättre när vi kommer fram. Då ska vi se. Då har vi lite radiobilar. Jag vet inte ens om jag kommer på rätt sida. Nej, det har jag inte. Jag lyckas komma ut för. Jag hoppas att det är en utgång där borta. Vi får se. Ja, nu har jag i alla fall kommit fram till Tivoli. Och det som har arrangören är då Access Tivoli. På 1928, så vi gick in och kollade läget. Annars så får vi ju lasta ut. Japp, då kör vi på det. Då ska vi se, enda skort. Japp, 6 stycken. Men den är, jag vet inte. Nej, men vi tar den. Vad tänker du, Emma? Den här sen. Nej, men då tar vi sen. Vill du vara i det? Du behöver inte. Vadå, du kör med en gång, mamma. Jag vet inte. Ja, de kör med en gång. Och stannar ju där också. Men jag vet inte om jag klarar den efter den här. Nej, men vi tar en sak i sen. Det är ingen som säger att det inte åker. Absolut inte. Varför tog han 6? Jo, jag har beställt 6 stycken. Varför? Men nu är det ja, tack så mycket. Så, 6 stycken. Biljetter. 2, 3, 4, 5, 6. Det stämmer. Oj! Det är mycket tyngre. Ja. Jag har sittet med dig. För det är tyngre. Ja. Då lägger vi ner den här. Då ska vi lägga. Nu fick jag äntligen väckten. Så vi kan ner och se. Hamsta omnöjd. Den är säker och jag sitter. Det här är bra. Det är i alla fall inte skålhet. Varför är skålhet? Jag vet inte. Ja, det här är många timmar. Det är kärkan. Ja, det är kärkan. Varför satt jag mig på detta jävla hållet? Jag får hålla så. Jag försöker titta på filmen sen. Japp, så ser det ut i alla fall. Japp. Då ska vi prova på något nytt här nere. Och det är då 13. Slängungarna ska ge mig på. Så där, då kör vi. Jag ser vad fan kan göra med biljetten. Där var biljetten. Så där. Då kör vi. Ja, då får du den där med så länge. Då ska vi se. Åh, där. Ska vi se. Mamma. Tryck vi ner den. Ja, nej. Liten. Är den? Nej. Gick det inte vägen? Vad stor mage? Knappt. Jag kände på mig det. De såg lite små ut. Shit happens. Sorry. Nej, det är not your problem. It's mine. Thank you. Alltså jag vill åka sängorna. Sådär. Det gick åt helvete. Jag var för fet, så att det gick inte att stänga sig på bältet. Vi får göra ett nytt försök. Japp. De andra familjemedlemmarna fick ge sig iväg utan mig. Jag ser om de kommer. De kommer väl snart åka det sakta. Där ser man Emma, Dennis och Ulrika. Jag sticker om.
Så där, nu har de fått fart på den. Och där kom de farande. Det var synd att jag kunde åka med. Ja, ja. Det är kul i alla fall. Så. Om man ska ha lite Hawaii-slash. Det kan väl inte vara helt fel. Ska se. Ska vi ta den? Jag tar den. Tjena. Det är törstig. Ta en lille. Ja. Så, lite grann. Så blandar sig glad ut. Ja. Se vad du har för smaker här. Jordgubbar, gul, äpple. Jag blandar. Så där. Tackar. Så, nu fick jag min fina flash. Riktigt gott att dricka. Och nu ska de åka radiobilarna. Försök komma undan, Annie. Försök komma undan. Se hur du kan fly ifrån dem. Försök fly. För det står, man ska inte köra på framifrån. Man ska inte köra på framifrån, står det. Vad gör ni? Det är så här, kommer du långt.
Akta Dennis, Dennis. Ta det lugnt. Du får ju backa. Jo. Så ja, wow. Snabbare, för när man svänger så ökas hastigheten på dem. Det går att bli dricka, va? Emma, hey. Får du dricka? Ja, jag har till och med åkt hotell, Micke. Ja, då har vi varit på Tivolit och kollat läget. Och det var väl lite snopet att inte man kunde åka slänggungorna för magen tog emot. Men i alla fall, Tivolit, det var det här. Access Tivoli hade vi. Det är där vi har varit. Och det var trevligt allting annars. Och god flash och allt. Så att... Har det gått så länge? Hej hej!